95-93. Och där kvinnorna iväg i det första av på finalhitten på 800 meter, får vi kalla det. Och det är ett så här långt till loppet för ett standardfält. Det är... Ja, den här som är fram. Det ser ut att vara Victor Hedin, men då springer han i en klubbdäck som inte är den vi känner. Men också Victor är anlitad som har i det här loppet, skulle man kunna tänka sig. Ett fint tempo. Man passerar en bit under 30 sekunder och då ska vi se vad vi får för tid efter 4 meter. Jag har uppgifter som säger att Victor ska dra löparna upp till 600 meter. Titta! Oj! Har fått en rejäl lucka nu till Jonen i Jonen som går väldigt starkt nu i den bortre kurvan. Och så ska vi se om vi kan få in löparna när de går upp på 100 meter kvar. Det är väl ändå Marcus Gustafsson på spårvägen som kommer att få hända. Men det går så! Men han är inte häftig som... Kom igen, Erik! Silla väggen! Det finns en del som är starkt och